Ja, då får vi se vad som händer. Jag borde ju vilja krypa undan nu. Nu sticker det ut en liten tentakel där, eller vad man ska säga. Antenn. Och känner sig för. Ser ni det? Ja, och kryper över. Det verkar inte som det händer någonting. Jag har ju ingen ström i. Men en del sa att koppar skulle... Ja, att det skulle hända något. Uppenbarligen är det inte så. Kanske behövs det 2 trådar att krypa över. Det får bli nästa experiment.